3 تأتشجو نيو لرفم تأتشجو خوي لرفم تأتشجو أطفا سانو لك هتان فر أطفو أن فليكا لر أن بويكا نر من فنتر بارن أر إنتريكتتن ساما في أن فندر فدلس statistik från ett år i Sverige. Antal pojkar. Pojkar är, jag skriver den där kanske, 51 975. Och flickor är 48 953. Hur stor är sannolikheten att få en pojke? Enligt statistiken så har vi sannolikheten att det är en pojke. Så får vi pojkar först. 51 975. Det är därmed alla bebisar som föds. Så 51 975 är därmed 48 953. Så har vi 51 975 dividerat med, parentes skulle jag använda, 51 975 adderat med 48 953. Parentes. Så jag fick 0,51%. Okej. Så det här är som jag fick. Men jag skriver här kanske någonstans här. 0,51497. Här skriver jag 51 975 och där under skriver jag 51 975 adderat med 48 953, så att ni ser 100 928. Så i procent så kan vi ha 49,7, ja, ungefär 5%. 51,5%. Så det är inte riktigt 50%. Det var mer pojkar som föddes i Sverige än flickor, så är det.